Det är kul att vara här och presentera SpectraCure för er. SpectraCure har utvecklat en framtidssystem för behandling av invärtes tumörer eller cancertumörer. Jag ger en liten paus som ni får läsa detta. Kanske. Varför brinner du för SpectraCure? Och varför ska man investera i SpectraCure? Tyvärr har vi nog alla någon i vår omgivning som drabbas av cancer. Kanske sitter här någon idag som är drabbad. Och tyvärr säkert flera som kommer att drabbas. Det är därför att det är viktigt att vi kan ta SpectraCures teknik till marknaden, till hands till cancerpatienter. SpectraCure tar upp kampen mot cancer med sin revolutionerande teknik för att eliminera cancer, för att ge ett liv med värdighet till patienterna, ett liv med livskvalitet. Vad har hänt i bolaget den 10 oktober i år? Vi listade till First North Premier, som precis vi har lovat. Och detta är ett viktigt steg mot att noteras på Nasdaq-huvudlistan kanske nästa år. Vad är det vi gör på SpectraCure? SpectraCure har utvecklat IDOS, ett avancerat medicinsk teknik eller medicinsk verktyg för individuell anpassad laserljusdosering vid behandling av solida tumörer med metoden som kallas PDT. Eller photodynamic tumörbehandling. Det här instrumentet, eller SpectraCures teknik, tillsammans med tillhörande engångsartiklar, möjliggör för individuell anpassade behandling av invärtes solida tumörer. Men vad är PDT? Det är en förkortning av photodynamic terapi på engelska. Det PDT innebär att patienter injiceras med ett fotoreaktivt läkemedel som aktiveras vid exponering mot laserljus av en viss våglängd. Metoden har varit en klinisk behandlingsmetod sedan 80-talet, är idag standardbehandling för hudcancer i nästan alla sjukhus runt i världen. Och den här metoden är minimal invasiva, vilket reducerar kostnader relativ kirurgi och anses idag vara ett värdefullt alternativ till standardbehandling av solida tumörer. De potentiella applikationsområden är många, inkluderar bland annat prostatacancer och bröstcancer, hjärntumör, njurcancer och bukspottkörtelcancer. Med ett stort kliniskt behov
har bolaget valt att initialt fokusera på återfall av prostatacancer efter strålbehandling klart. Men varför återfall? Vad har de för behandlingsalternativ? Idag det finns bara som en standardbehandling ett enda. Det är hormonbehandling. Men hormonbehandling botar inte cancer, men bromsar cancertillväxt. Vad har för biverkningar för hormonbehandlingen? Jo, det finns många olika biverkningar. Exempelvis, patienter kan drabbas av impotens och depression. Det är därför SpectraCure's teknologi har potential att mäta detta behovet. Som ni ser det, för närvarande genomförs våra kliniska studier fas 2 i 3 sajter. Det är USA, Kanada och England. Var är vi idag? Här befinner vi oss just nu. Vi har avslutat fas 1 kliniska studie. 11 patienter ingick. Och resultatet som vi redovisat, väldigt abstrakt, att har varit positiva. Vi uppnådde endpointen för säkerhet i fas 1-studien. Och vi startade fas 2 i april. Det pågår nu, det är fas 2 i studien och behandlas patienterna. Och totalt patienter som ingår i fas 2 beräknas det 15 patienter. Kommande fas 3. Det här vi snackat mycket nu, det är accelerated approval. Men pågående fas 2-studier har huvudsyftet att återställa eller återsäkerställa säkerhet liksom behandlingseffekten med en större antal patienter. Vad händer med fas 3? Fas 3 betyder samma sak, men ännu ett större antal patienter. Vi beräknar ungefär mellan 50-70 patienter ska ingå i det här studiet. Men det här, vi är på väg mot fas 3 i vår kliniska studie. Och den positiva behandlingsdata från patienterna i fas 2 kan det vara aktuellt för bolaget att ansöka om en så kallad accelerated approval. Vad betyder accelerated approval? Det är påskyndad godkännande. Våra expertrådgivare gav oss den rekommendation om accelerated approval. Och vi har en dialog med FDA angående den diskussionen hur det bolaget kan bli kvalificerat för att bli en godkänd accelerated approval. Vad innebär detta? Ja, det innebär att med accelerated approval att möjlighet till snabbare marknadsaccess och uppföljningstiderna kan bli kortare och ett godkännande av FDA kan innebära att vi redovisar resultatet från kliniska studier parallellt med lansering av vårt behandlingssystem. Och betyder nu, ni ser det på bilden, att redan
under 2020 och 2021 vi kanske kan efter en positiv godkännande av FDA kan vi nå marknaden i slutet av nästa år eller i början av 2021. Samtidigt vi fortsätter med vårt kliniska fas 3. Hur går behandlingen till? Ja, en kort film som visar hur behandlingen i en fokal PDT-behandling med iDose går till. Och jag ska berätta det. Det här patienten som kommer först på morgonen till sjukhuset och man administrerar den läkemedel till patienten och den läkemedel som kommer i blodbanan i hela och insamlas i tumören. Och patienten blir nätsövd och därefter börjar vi att placera nollarna, vilken det kommer att ni ser det. Och det här optiska fiber placeras vid en kirurgen som placerar den. Det här gula markeringen ni ser det symboliserar prostatakörteln. Och den ultraljudskamera går in i rektum och ger en bild, skannar hela körteln och på det sättet läkare eller kirurgen kan se var någonstans som sitter tumören och placerar rätt optiska fibern nära tumören då. Och sen när det satt där, det börjar behandlingen och eliminerar tumören direkt på plats. Och sen i varje när elimineras, det får en feedback av samma optiska fiber och ger en viss information till systemet iDose och den visar att om det behandlingen är färdig då blir ingen exponering eller underexponering och det blir precisionen med hög precision vi eliminerar tumören utan att skada den friska vävnaden. Nya maskin, nya generation till generation 2 som vi har idag. Att den här maskinen är väldigt kompakt och vilket gör enklare att hantera på sjukhus och betydligt billigare jämfört med det gamla som vi har. Det är ungefär runt om 200 000 kronor kommer att kosta den här maskinen. Och samtidigt med samarbete med ett företag, tysk företag Medcom, vi anpassar en ny bildbehandlingsteknik. Och integrera i den här maskinen och det blir eller vi förbättrar bildkvalitet och precisionen för att placera de optiska fibrer i cancertumören på det sättet det blir kortare tid också placeras. Den är ergonomisk väl både designat och kostnadseffektiv. Och ni ser det själva tekniken är minimalinvasiv. Och man kan upprepa hela den här behandlingen 4 gånger per år utan att något biverkningar för patienter. Marknaden. Marknaden det är stort. Ni ser det för prostatacancer. Det vi har till 2021 nära 63 miljarder US dollar. Det är hela prostatacancer. Och sen, som jag sa innan, att bolaget initialt fokuserar på återfall av prostatacancer. Men vi pratar om ungefär totala cancerpatienter per år i Nordamerika, i Europa, runt om 600 000. Och sen 60 000 får återfall. Det är det vår initial marknadstarget.
Och den är faktiskt det enda möjligheter som finns till hormonbehandling, som jag har sagt innan. Och det är därför att det finns kliniska behov för att komma ny teknik. Den här bilden visar att ungefär det är 600 som delas upp av totala prostatacancer. En tredjedel går till strålbehandling. Av det här strålbehandling 30% kommer få återfall. Och ni ser det på vänster sidan där uppe. Det här återfall, hormonterapi, och det blir PDT eller SpectraQ:s teknik. Den andra delen är att två tredjedelar går till kirurgi. Och den sist, eller i början av den här, det står HIFO, Cryo och FLA. Och det är låg cancer eller lågrisk cancer. Det kommer alltid upp nu i de flesta sjukhus idag, hamnas till aktiv kontroll. Och de gör ingenting egentligen. Det blir mindre för HIFO, Cryo och FLA. När det blir aktiverat tumören, gå till kirurgi eller strålbehandling. Det är vår nästa marknadstarget för att vi ska komma in i det här primärtumören. Affärsmodellerna, vi vill gärna sälja vår koncept. Det är vår cancerbehandlingspaket och innebär att $36,000 och engångsartiklar och hantering av laserenheten. Och själva läkemedel man kan köpa över disken på apoteket. Vår vision. Eftersom det IDOS med PDT lämpar sig för att behandla en rad olika former av solida tumör, är det bolagets också avsikt att utvidga användningsområde. Och det betyder att det finns andra områden. Det är bröstcancer, bukspottkörtel och hjärntumör och levercancer och njurcancer. Vi säger det. Det är våra nästa marknader. Den här bilden är viktig. Det här vägen till lansering. Jag har berättat vad har vi gjort hittills. Och nu vi ska se vad ska vi göra för framtiden. Vi håller på fas 2 och 2020-2021. Vi hoppas att vi får en positiv besked från FDA för accelerated approval för att lansera till marknaden, produkten. Samtidigt vi kan börja fas 3. Oj. Kommer Lusek plötsligt. Vad Lusek med SpectraQ göra? Konstigt. Men det finns, det är många frågor och det är en viktig fråga som jag har fått många gånger av nya aktieägare, att om vi tar nya indikationer behöver vi göra kliniska studier på varje indikation. Svaret är ja, men det är inte omfattande. Man kan göra en mindre variant. Men Lusek, när Astra fick godkännande Lusek först i Frankrike för en väldigt litet sjukdom, magsjukdom. Och de lanserade där, men läkarna insåg att det kan användas bredare. Och det är alla typer av magsår och problem med magen. Då plötsligt, det kallas off-label. Då läkarna tar ansvar och använder den och tillämpar den till andra sjukdomar. Och plötsligt Lusek blir en global produkt. Det där vägen för oss också. Det visar vägen för SpectraQ. När vi visar för återfall med bra resultat, det kan bli som Lusek. Vi kommer till marknaden till alla. Och vi börjar nya indikationer nästa år. Jag ville bara några ord om de som är bakom den här tekniken. Det är Katarina Svanberg, onkolog, läkare. Sune Svanberg, fysiker. Och före detta Nobelprisordförande. Och sen Stefan Andersson, också en professor inom fysik. Styrelse, ni känner till. Ni kan titta på vår hemsida. Och ledningen. Sen kommer aktuellt
som började i fredags. Det här inlösen av TU, teckningsoptionen vi har. Som började i fredags. Och ungefär om tecknas fullt. Det kommer innebära att vi får in 38,4 miljoner efter emissionskostnader. Det är 37,1 miljoner kommer till kassan för bolaget. Och detta ska användas för vår kliniska studie och andra eventuellt företagskostnader. Och för nya maskiner, vi har börjat också att ansöka om godkännande av myndigheterna, vilken regulatoriska godkännande för att maskinerna ska användas i olika eventuellt om vi får en accelererad approval för att vi kan använda dem i olika sjukhuset. Ja, vi tar upp kampen mot cancer. Ni får gärna följa oss via LinkedIn och YouTube. Och jag skulle tacka för mig. Men jag ville visa sista bilden. Jag skulle tacka er för ni har visat både intresse och förtroende för oss. Utan er, vi skulle aldrig kommit så långt. Och produkten aldrig skulle kommit så långt som idag. Men låt oss, vi alla tillsammans, ta upp kampen mot cancer. Och vi lanserar det underbara SpectraQ:s teknik som kan ge bättre liv till cancerpatienter. Kan ge ett liv utan rädsla. Ett liv som värdig. Men låt oss tillsammans vi segrar cancer. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket, Masoud. Ni får jättegärna ställa frågor här om ni har. Och det hade vi. Ja, varsågod. Vad bra, då går vi rakt in här på processen. Fas 1 omfattade hur många patienter var det? Det var 11 studier. Var 11. Precis. Och frågan var hur kommer ni hinna med att klara av både fas 2 och fas 3 med först 15 patienter i fas 2 och sen upp till 70 patienter i fas 3 under nästa år? Eller hur ser tidsplanen ut? Vi har börjat fas 2 i april. Och det innebär att det är 15 patienter och vi gör allt i vår makt att det blir klar under året. Och vi har 2 månader till. När det gäller fas 3, det vi räknade att vi skulle påbörja detta under nästa år, eller 2020 och 2021. Och om vi får accelerated approval, då betyder det parallellt att vi kan köra fas 3. Men samtidigt vi lanserar det vår produkt till marknaden. Och de kommer inte störa varandra på något sätt. Och samtidigt vi har tagit åtgärder angående nya sjukhus. Och vi håller på att diskutera och förhandla med nya sjukhus som kommer in i bilden. Just det. Och om ni fortfarande inte riktigt lämnat alla resultat från fas 1. När kommer de och vad kommer vi att få veta av de slutliga resultaten som vi inte redan känner till om fas 1-studien? Ja, vi har inte redovisat i detaljer fas 1-studien. Men samtidigt vi har gått ut väldigt en abstrakt av vi har uppnått vår mål i fas 1. För att säkerställa patientens säkerhet och optimala dosen. Vilken det har vi gjort, men detta fortfarande vi håller på att granska och granskas av oberoende myndigheter och konsulter för att det blir underlag till FDA
för det här accelerated approval. Just det. Och det här accelerated approval, det är nu då ni för samtal med FDA om att få till en sån, och det innebär då att ni inte behöver testa resultatens eller patienternas effekter på patienterna under så lång tid efter behandling. Ja, just det. Förklara lite grann, hur mycket snabbare går det då? Vår protokoll är fortfarande protokoll vi hade i fas 1, vilket innebär att endpointen är att ett år biopsi. Men vår tanke är att vi minskar den, förkortar den. Ja, och sen eller vi betonar lite mer på MR-bilderna och tillsammans med PSA. Och det här vi kommer att presentera till FDA. Och vi hoppas att FDA kan inse att det ska räcka för att, eftersom det beror på det, hur resultatet har fallit hittills. Så istället för ett år efter, hur lång tid efter kan det handla om då? Vi vill gärna att betona det MR-bilderna istället för biopsi. Okay. Men för att få accelerated approval. Men detta betyder inte att vi ska inte göra biopsi. Men biopsi ska inte på något sätt påverka eventuellt accelerated approvals svar. Va? Det är som om det ska bli godkänd eller inte godkänd. Mm. Men det här har i alla fall gjort att ni har ökat... marknaden känns närmare nu, en kommersialisering känns lite närmare. Men då undrar jag lite grann i linje med din fråga där om hur sjutton ska ni hinna med allting. Kommer ni hinna ut på marknaden om ni ska ut så snart som 1920 eller 21? Sådär? Har ni en plan för att go to market? Ja, vi har ett plan. Vi har påbörjat tillverkning av vår nya maskiner. Vi har påbörjat att få godkännande från myndigheterna, för till exempel från FDA eller CE-mark i Europa. Och samtidigt vi har höjt våra resurser. Vi tittat på hur kan vi tillverka. Och på det sättet, det marknaden, vi är inte på något sätt främmande för oss. Va? Mm. Och med tanken är att vi ett par sjukhus, vi börjar, då vi kommer in i marknaden. Och det kan vi komma egentligen när som helst. Va? Och det är de här sjukhusen som ni har samarbetat precis med redan. Ja. Ja. Men hur pass beroende är ni av ett utlicensieringsavtal för att ta er igenom de närmsta faserna? För det kommer inte bli gratis. Nej, absolut inte. Men det är därför att vi har varit lite svårt att, på något sätt att flöttra. Eller då, vi vet att vi avvaktas eller uppvaktas av många aktörer i det här området, cancerbehandlingsområdet. Och där är, vi vill gärna att vi får i rätt tid och en rätt pris på bolaget. Mm. Och det är därför att vi vill gärna få först accelerated approval. Vi har höjt... Då kan ni ta lite mer... Det är lite kaxigare i förhandlingarna alltså. Absolut. Ja, det, ja. Det är tanken. Va? Men annars, vi vet att SpectraQ's teknik och SpectraQ själv, det är väldigt attraktiv i cancerbehandling. Mm. Det kan man förstå när man kollar på hur stor marknad ni siktar på. Den, alltså, de här life science-bolagen, de är inte... Ja, det är inga små struntsummor direkt. Ni siktar på en marknad bara för de här återfallspatienterna i prostatacancerpatienterna på över 2 miljarder dollar. Men då baserar ni det på att en behandling med SpectraQ skulle gå lös på 36 000 dollar. Yep. Men då undrar jag, hur har ni kommit fram till den prislappen och hur har ni testat priskänsligheten hos tänkta köpare? Ja. Vi har tittat noggrant och vi har tittat olika modeller. Och det har visat sig att det finns en del av behandlingar ligger i det här området. Och en del till och med högre, till och med 80 000 dollar. Mm. Och på det sättet vi har tagit hänsyn till alla parametrar när det gäller marknaden, att vi ska bli så pass attraktiv med det här priset. Och det här 36 000 dollar, det är nästan, det är inte så farligt. Du anser att det är... Precis, det är rimligt. Introduktionspris absolut, nästan. Eller? Absolut, ah, okay. Det är rimligt pris. Så, okay. Mm. Hade vi en mer? Ja, tack. Lite kort, tack. I anslutning till vad det kostar, om man tänker att det finns
Mm. Och din fråga? Ja. Mm. Frågan är om man jämför med de här mer invasiva strålningsbehandlingarna, hur behandlingstiden är den snabbare eller fortare, och även kanske då efter behandlingen på sjukhus i klinik? 2 till 3 timmar. Jättesnabbt. Okay. 2 till 3 timmar, och patienter kan åka in på eftermiddag. Jag jämför med operationen, där patienter kommer dagen innan. Och sen dagen efter opereras och stannar ett par dagar, som sen åker hem. Och det kommer att kosta enorma pengar. Bra, det fick du. Men jag gick på kliniken. Men spektakulisk teknik, bara 2-3 timmar, patienter kan åka hem samma dag utan något problem. Mm. Tack så hemskt mycket för det. Jag såg att du hade en fråga. Du får be att ta det med Masoud efteråt, för att där var tiden slut. Stort tack. Får jag bara sista ordet? Ja. Jag faktiskt glömde en sak. Det är en av våra patienter som vi behandlade som återfall, och han hade inkontinens. Han bär blöja, och efter vår behandling, förutom eliminerade tumören, det han blir normal, och han behövde inte på något sätt, han fick sin livskvalitet tillbaka. Mm. Det tyckte jag att jag måste ändå säga det. Ja. Tack.